Att just söka jobb har ju blivit lite annorlunda i den digitala tidsåldern. Det kan man lugnt säga. För Maria Blomberg var det inte så lätt att få jobb som hon hade trott, trots att hon var ung och välutbildad. Men om man nu är ung och välutbildad, varför inte uppfinna ett sätt att få ett jobb på? Ja, och det gjorde Maria. Varmt välkommen hit. Vi har också Charlotte Hågård här som är karriärexpert och författare. Maria, berätta, vad var det du kom på? Ja, jag kom på att göra en förprogrammerad robot som arbetsgivare kunde prata med. Så det var som en intervju dygnet runt. Så jag kunde ha hur många intervjuer som helst, när som helst. Problemet, eller det som jag försökte skapa, var att göra steget kortare till att faktiskt intervjua mig och prata med mig. Hur många intervjuer blev det? Det blev, nu har det blivit totalt 700. 700 intervjuer, ja. Och på första dygnet så blev det 250 intervjuer. Oj! Och man kan säga att det är din robot som har svarat på alla frågor. Det är min robot, men jag har ju förprogrammerat svaren, så det är ju, jag tycker att det är jag som har svarat. Och så har jag liksom hittat frågorna som jag brukar få på intervjuer. Och så har jag svarat det som jag brukar svara på intervjuer. Men var det svårt att ens få komma på intervju, upplevde du? Ja, jag tyckte det var svårt att nå ut genom bruset. Det är så otroligt mycket, det är så otroligt svårt att förstå hur man ska söka jobb och hur man ska bete sig. Och även om jag har en utbildning som anses bra, jag har rätt efternamn, jag är svensk, så upplevde jag svårare än vad jag trodde. Så ja. Alltså, Charlotte, du är ju sån här karriärexpert kan man ju säga. Vad säger du om den här metoden? Det här att bara hitta ett nytt sätt. Jag tycker det är toppen. För idag, ska man få ett jobb så måste man vara lite kreativ. Och Maria har ju varit kreativ och hon har liksom tänkt nytt. Och hon har också, det kommer inte fram, det har jag inte hunnit säga, men det vet jag för vi har pratat tidigare, använt sociala medier och lagt ut tips om det här som har gjort att andra har spridit. Man tar hjälp av sina vänner och sitt nätverk. Och det är ju så man måste jobba idag. Så att jag tycker det är kanon. Nej, men det är ju otroligt roligt att du är så kreativ. Men jag tänker ändå så här, för sen när jag läste om dig och tänkte, gud vad företagsamt av dig att göra det här. Jag tänker så här, det är så här darwinistiskt också, att bara de starkaste som ska överleva. För jag menar, vem som helst skulle inte kunna göra det du har gjort, Maria. Vad krävs ändå för att nå dit Maria är idag? För någon som inte kanske har den bakkunskapen. Du tänker just att få ett jobb idag. Ja, det är ju enormt svårt. Om det är så svårt att ens komma till intervju, är det inte, ligger inte felet någon annanstans då? Än att man ska vara liksom tekniskt geni och super... Ja, precis. Jo, men absolut. Nej, men det är väl så att med den här digitala arbetsmarknaden så har saker och ting förändrats väldigt mycket. Jag menar, arbetsgivare letar efter nya talanger, människor letar efter jobb. Så egentligen så borde det vara mycket lättare att hitta varandra. Mm. Men för jobbsökaren då, så är det ju så att det finns så väldigt många kanaler. Det finns ju massor av jobbsajter, jobbsökarsajter, det finns sociala medier, Facebook, LinkedIn. Och det är ju också en av de här tipsen som jag alltid ger folk, att man måste synas, man måste bygga sitt varumärke, man måste vara aktiv och leta själv. För idag så kan man bli hittad, och det är ju det som är grejen. Man måste ha en bra LinkedIn-profil, man måste jobba med sitt nätverk. Inte när man, gud, jag har inget jobb, utan långt innan. Man måste få in det här tänket. Vi har ju en liten lista här på bra tips på hur man ska göra. Ska vi kika på den listan? Absolut. För det är ju lite i linje med det du säger. Ja. Ska vi titta på den? Här har vi den. Använda ditt nätverk, precis som du har gjort, Maria, och sociala medier. Gör en bra profil på LinkedIn. Räcker inte bara med namn och det här och utbildning? Nej, det gör ju inte det idag. Det är ju så, jag menar, vanliga, de andra sociala medierna, Facebook, Instagram, det är ju mycket där vi är privat. Men LinkedIn har ju blivit som hitta.se i arbetslivet. Man kollar, och det är en annan grej, men man kollar upp folk innan man träffar dem. Får man en ansökan så kollar man på LinkedIn, man kanske kollar Facebook-profiler innan man ens tar ett beslut om man ska bjuda in någon på en intervju. Så LinkedIn-profil idag har faktiskt blivit en hygienfaktor. Man måste finnas där med bra foto, bra headline och liksom en snabb presentation av sig själv. Nästa punkt där var att rensa på Facebook. Maria, hur mycket upplevde du att man måste vara perfekt liksom, på alla plan? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag upplevde verkligen att jag behöver paketera mig som en produkt för att kunna nå ut i det här bruset. Och jag upplever att arbetsmarknaden håller på att förändras mycket. Dels finns det alla de här nya teknikerna och plattformarna, men det finns också ganska mycket gammeldags. Att man ska skriva det här personliga brevet liksom, som är en väldigt liksom, rigid form och sådär. Så jag tror att det kommer hända mycket, och det tror jag verkligen behövs för att de här bra matcherna, både för arbetssökande och arbetsgivare. Måste jag fråga också, hur har det gått nu då? Ja, det har gått bra.
Jag har fått ett jobb. Bra, grattis! Det är ett skitkul jobb på ett startup i Malmö som håller på med ett säkerhetstjänst. Så att det fick jag faktiskt 2 veckor efter att jag lanserade botten. Och var intervjun via din robot, om man säger så? Den första intervjun var via roboten, men sen fick jag faktiskt komma dit och göra arbetsprov och 2 intervjuer till. Så det var ju annat också. Liksom. Men för att få in första... Maria, är det jättesvårt att göra en likadan intervjurobot som du? Nej, det är faktiskt inte. Alltså, jag har ju lite programmeringskunskap, men jag använder en tjänst där man inte behöver kunna programmera, utan det är lite mer programmeringstänk. Så det är bara att ut och googla. Men det är såklart, jag hade ju väldigt tur. Liksom. Jag bad mina kompisar att dela det och de var snälla. Liksom. Så det är ju verkligen inte bara jag som har gjort det här. Ja, vilken framgångssaga. Stort grattis, Maria, till jobbet. Och tack snälla Charlotte också för att du kom hit. Så hoppas man ju förstås att fler ska kunna få jobb genom att vara de är bara. Men så funkar det tydligen inte 2018. Nej, så är det. Vi får